man vandrar i mörkret, man kan inte se vad Gud har lagt för honom i hans liv. Ibland vi glömmer att Gud har lovat att han har gjort goda planer i våra liv. Inte lidande. Så många av Guds barn idag lider. Nej, det är inte Guds tanke. Gud har goda åsikter för dig och mig. Han har lovat det. Och det måste uppfyllas i våra liv. Ibland vi inte ser det. På grund av mörkret. Därför du och jag, vi behöver ljuset. Och Jesus säger, halleluja. Amen. Han var blind och kunde inte göra någonting. Halleluja. Amen. Men när han hörde att det är Jesus som gick förbi, han ropade. Halleluja. Amen. Liksom att han kunde inte se, men han hörde bara ljudet till folk, bara massor skrik, jubla, allt möjligt. Då frågade han, vad är det som händer? Vad som pågår nu? Halleluja. Amen. Då sa det Jesus. Det är han som går förbi här. Liksom han hade hört att den där mannen kan befria, kan bota, kan öppna mina ögon. Idag, det är min dag. Så jag hoppas att någon här, att den här söndag är din söndag. Att Gud öppnar dina sinnen. Halleluja, och se.
Je veux entendre vos voix. Nani koyoka mingongo na bino. Kotongo la kombo ya moya sekusa kiyo. Oya longola kiyo na kufa. Oya kotisa kiyo na 2025. Bien-aimé, tombo la mungongo. Oloba Yesu kombo na eza likolo ya bamanga ku. Eza likolo ya bandoki ya libota na ngai. Eza likolo ya bakondamnation nyonso. Yesu kombo na yo. Eza likolo ya ba intelligence artificielle. Eza likolo ya monde ya ténèbres. Eza likolo ya nyonso. Marabout nyonso. Comme atofleshi ba genou. Liboso na Yesu Kristu Masiya. Eza na kombo moko te. Epesamelaki yo na nga. Pote biso tobika. Tombola mungongo. Élève le nom de Jésus. Le nom qui est au-dessus de tous les noms. Le nom de l'homme de douleur. L'homme de Galilée. L'ancien des jours. L'unique et le seul. L'étoile brillante du matin.
Amen, bien-aimé. Amen. Lelo ezali sainte scène na biso. Yango tokoyebisa molimo na Nzambe. Ye ayebana ko se glorifier au travers ya sainte scène ya lelo. Oyebisa Saint-Esprit de Dieu. Ngai ye yo na ye liboso na yo. Kotika ngai na zonga lolenge nga na ya kite. Toi qui connais toutes choses, toi qui connais les pensées de Dieu, yango tokoyebisa molimo na Nzambe à se glorifier au travers sainte scène na biso ya lelo. Tozonga lolenge yo na ngato ya kite, mais ye azala élevé, magnifié, exalté na nyonso. Prions bien-aimé. Le Paraclet. Toi qui sondes le cœur de Dieu, toi qui connais les pensées de Dieu, yo oyebi papa, maman, moi na mutu moko na moko katika tuesika. Au travers de la sainte scène d'aujourd'hui, tolingi yo ozala élevé. Pote oyebi kati na biso, yo oyebi posa ya mitema na biso. Yango tolingi yo nde ozala glorifié katikati na esika. Tolingi yo nde ozala magnifié katikati na esika. Tika babeli lelo babika. Tika bao bazali lié Saint-Esprit bazala libéré. Tika ito se répandre Seigneur. Pointe ko ba chaîne bana kokata na lelo. Pointe lelo Seigneur to mona gloire na yo. Lolengo sala ki mon église primitive. Le Paraclet Esprit de Dieu. Esprit na Nzambe, Esprit à Jésus-Christ. Tika ete yo kita. Tika ete yo sala. Tika ete yo régner. Na sainte scène ya lelo. Toni komona yo à l'œuvre. Au nom de Jésus. Bien-aimé, voilà mon lit, mon Nzambe, Saint-Esprit. Yo ete embrasé serviteur na yo ya lelo. Tika ete otondi sa vase o yo poni lelo. Tika ete nyonso ekobima au travers na ye eutande kwa na yo. Yazala kaka canal pour ete gloire na yo et bana ko se répandre dans nos vies. Prions bien-aimés. Le Paraclet encore une fois Saint-Esprit. Toye kotika instrument yo poni na mokolo ya lelo. Toye kotika vase o yo poni na mokolo ya lelo. Remplis le Esprit de Dieu de façon que aye bana ko déborder. De façon que aye bana ko déborder. Asopa ngolu, asopa grâce, asopa gloire na yo katika tuesika. Azala vase au Saint-Esprit, oyo yo ko utiliser ye. Azala canal kolobela motema na moko. Azala vase au Saint-Esprit, oyo yo yeba ko se glorifier dans la vie de chacun d'entre nous en Seigneur. Utilise-le pour ta gloire. Ye a disparaître, mais bon moto na ye, amen na ye, esprit na ye, ezala soumis à ta volonté parfaite et que toi tu sois élevé. Ta perfection est monisa manakati na ye, na maloba na ye, na nyonso na ye. Oh écosalema Seigneur, Saint-Esprit, laisse que tu le revêtisses, que tu le revêtisses pour ta gloire, au nom de Jésus. Bien-aimé, na évité ezali posa na yo. Na posa na yo na 2025. Ngonge pesa melio na ngonga oyebisa Seigneur. 2025 oyo na lingo salelanga X, osalelanga Y. Ngana ye posa na yo te. Mais ana kene kosenga mwana. Na ebite yo posa na yo ezali nini. Salomon akene kosenga sagesse. Na ebite posa na yo ezali nini. Mais là, le temps t'est donné parce que la gloire de l'Éternel est en ces lieux. Yako senga nzambo ezali posa ya motema no ba Seigneur na kozonga lolenge na rien quitté. Oyo nga posa na ngezali XY tika etoko kisango pour ta gloire. Prions bien-aimés. Éternel des armées, papa, voici ton assemblée devant toi. Papa, nga na lingi na mona gloire na yo na 2025. Nga na lingi na simba kembo na yo na 2025. Na lingi na mona yo, mon Dieu, mon roi. Oyo salaki na Élysée, tu lui as donné le double d'Élie, Seigneur, na lingi na mona bombo inanga. La sagesse, l'intelligence que tu as déversée, Seigneur, sur Salomon, sur Daniel et ses compagnons, Seigneur, na lingi à la partage na kai. Crainte na yo, Seigneur, mon Dieu, mon roi. Oh, Daniel était un homme qui te craignait. Et ça la partage dans l'année 2025, Seigneur. Gloire na yo qui
Saki, Seigneur, dans la vie, Seigneur, mon Dieu, mon roi. Il y a mon salinayo, Seigneur, mon Dieu, mon roi. Dans le désert, Seigneur, il a recueilli Ablonaki, Péabukaki, au centuple, Seigneur. Et qui t'a quitté na Isaac, Nalimina Monango, Naligo Pambola Maboko Naga, Naligo Pambola Makolo Naga, Naligo Pambola Maentraille Naga, Seigneur. Naligo Pambola, Seigneur, le nom que tu m'as donné. Nalimina Monayo, la dimension, mon sous la 2025. Nalimina Seigneur, na Monana expérimenté, Benatato la Monzambe, na yo Puerto Salé, Osali Malam, Osali Osali l'unique, Osali le sol. Nalimina église, na yo Seigneur, et Pansana. Nalimina Tolo Wana Salpo, Yotokomana, Seigneur. Nalimina Seigneur, évangélisation, il est à niveau pour se soigner, au Seigneur. Nalimina crainte, na yo Seigneur, et à la Katina Bana, na yo, na Katina 2025. Nalimina Seigneur, on a le premier Seigneur. Na 2025, na moko. Nalingo même a besoin de gloire en gloire, d'excellence en excellence. Na 2025, tout le monde a eu un niveau. Côté yo, ça, Yamoto Kumisi, Otometoni, Otopambolio. Yamoto exalté, Otomagnifié, Opotozalizami. Yamoto élevé comme on a oliko, on a bakomo nyonso. Ozali Nzambe, Okotikala Nzambe. Ozali le roi des rois. Ozali le Seigneur des seigneurs. Ozali le tout-puissant. Le kumwesonge panayo. Pour te culte, tu es béni, pour élever comme magnifique Seigneur Inayo. Yondo Kumbama. Yondo Sanzolama, Yondo Netolama Nanyonso, au nom de Jésus, que l'honneur, que la gloire, que la puissance et que la majesté, toi qui es assis sur le trône, au nom merveilleux de Jésus, et l'assemblée des saints dit Amen. Amen. Acclamons pour le roi des rois, acclamons pour le Seigneur des seigneurs, parce qu'il est Dieu. Amen. Manazambe, Tobotere, Makona, pour continuer la louange et l'adoration. Ti, Mossad Nanzambe, Aïbana, pour sa place. Amen. Amen. Gloire à Jésus. Tobete, Lizambe, Maboko, Lissusu, Makasi. Soki, Bokoko, Lissusu, Makolo. Et dans la gloire de Dieu. C'est vraiment pour la gloire de Dieu, mais pour la gloire de Dieu. Alléluia. Alléluia. Oh kumama kolo Yesu kumama kumama mwana na Nzambe kumama yawe kumama kolo Yesu kumama kumama
den här söndagen. Vi prisar dig på dina gudstjänster. Tack för dina godheter. Tack Herre. Merci Seigneur. Vi har kommit inför dig. För att prisa dig. För att upphöja dig. För att säga till dig vem du är. Tack för denna söndagen. Din kärlek Jesus. Tack för att du har älskat oss först. Vi är här Herre för att du har gett oss liv. Många små har lämnat denna världen. Halleluja. Vi är inte bättre än många andra. De som sitter fängslade någonstans. Vi är inte bättre än dem där Jesus. Vi är inte bättre för dem som vårdas på intensiv just nu. Herre, det är din barmhet. Halleluja. Tack för nåden. Tack för livet. Tack för styrka det ger oss. Tack för god hälsa det ger oss. Nu Herre, vi ska tala till våra hjärtan. Låt ditt ord ska befria oss idag. Låt ditt ord ska förvandla våra liv. Låt ditt ord Herre Jesus ska bota våra sjukdomar. Låt att ditt ord ska ge oss frid. Tack för att vi kommer fullborda det Herre. För att du har lovat Herre. Och du har sagt kom till mig. Ni alla som bär tunga bördor. Vi har kommit inför dig. Ditt ord är sanningen. Du har sagt det är 2 eller 3 samlade i ditt namn, du är mitt bland. Där du är Herre, det kommer förändring. Tack för att det kommer du göra idag. Allt som inte behagar dig, allt som inte kommer från dig, alla onda andar, vi kastar ut det i Jesu Kristus. Vi välkomnar dig i den helige Ande. Att ta kontroll av predikan. Resten av denna gudstjänst. Jag vet att du har redan gjort mycket. Vi kommer att fortsätta att göra ännu mer. För att du är Gud. I namnet Jesus. Amen. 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 Jesus älskar dig. Jesus älskar dig. Vilken söndag. Halleluja. Det finns platser. De som är ute kan komma och sitta. Det finns plats där. Halleluja. Jag vill att alla ska
To emut vokid hof beret for us. Nalingi mutu na mutu aeba kozwa oyo nzambe abombeli biso. Gud har mycket att ge oss. Nzambe aza na ebele ya kopesa biso. Titta bara hur världen ser ut. Botala kaka lolenge nini mokili ezokoparaitre. Titta på allt han har skapat. Tala nyonso nzambe na biso asali. Titta fiskar där i havet. Botala bambisi na mai. Fåglar där uppe. Botala bandeke na likolo. Djuren där i skogen. Botala banyama na zamba. Diamanter där under jorden. Botala badiamant na sama bele. Guld. Allt du behöver. Gud kan ge dig. Halleluja. Amen. God hälsa. Allt möjligt. Halleluja. Amen. Därför när vi kommer, vi ska ha stora förväntningar. Amen. För att vi har en stor Gud. Så det är inte små saker som han ska göra. Han kommer göra stora saker. Vi måste förvänta oss med stora saker. För att han är stor. Amen. Amen. Välkomna på denna gudstjänst. Soyez les bienvenus na culte lelo. Inför Gud. Liboso na nzambe na biso. Jag är jätteglad att se dig. Naza lesengo komona Och jag yo. hoppas att du också är glad att se mig. Naza pe na kotima ke yo poza lesengo. Är ni glad? Poza lesengo. Manifestera din glädje. Manifester sengo na biso. Amen. Amen. Om Jesus är Herre. Polokola Yesu Om Jesus är konung. Vi ska klappa till honom. Amen. Han förtjänar våra applåd. Applådera för Jesus. Klappa, klappa, klappa. Klappa till Jesus. Halleluja. Amen. Klappa till Jesus. Halleluja. Låt mig hoppa. Hon har klart två vänner. Låt mig hoppa. Halleluja. Låt mig hoppa. Låt mig hoppa. För att ha låt mig hoppa. För att Jesus har bevarat. Låt mig hoppa. För att jag har två bön. Många har överlåtit sina bön. Halleluja idag. Många har hoppat till deras bön. Men jag har mina bön. Halleluja, därför Herre. Jag hoppar. Halleluja. Amen. Amen, Jesus. Halleluja. Amen. När jag ser dig klappa. När jag ser dig hoppa. Vi ska tänka på dem där. Man har hoppat till foten. Man har hoppat armen. Men de har dina två fötter. De har dina två händer. Därför vi är som dårar när vi kommer inför honom. För att vi erkänner hans hand. Amen. Amen. Vi tar våra biblar. Vi ska läsa Guds ord. Jag har några verser jag vill att vi ska läsa. Jag vill börja med Gamla testamentet. Men våra huvudvers idag är på Johannes evangel kapitel 12, kapitel 8, Johannes evangel kapitel 8. Mais le verset clé na biso et dans le livre ya Jean chapitre 8 verset 12. Verset 12. Men jag vill att vi läser femte Moseboken. Nalingi totanga livre ya Deutéronome. Kapitel 28. Deutéronome 28. Och verset 12 till 13. À partir du 12e verset au 13e. Samtidigt kan vi också slå femte Moseboken 11, 13 till 14. Tokokende pekara na Deutéronome na 11e verset. Men vi börjar på femte Moseboken kapitel 28, verset 12 till 13. Tobandi na Deutéronome 28, 12 à combien? 28, 12 till 13. Tobandi na Deutéronome chapitre 28 du 12e au 13e verset. Om du har fått det kan vi stå upp. So kozwi yango otelema po totanga mo ensemble. Deutéronome 28, 12 à 13.
Deutéronome chapitre 28 du 12e au 13e verset, Bible et le Bible en côté français. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor, le ciel, pour envoyer à ton pays la pluie en son temps et pour bénir tout le travail de tes mains. Tu prêteras à beaucoup de nations et tu n'en prêteras point. 13. L'Éternel fera de toi la tête et non la queue. Tu seras toujours en haut et tu ne seras jamais en bas, lorsque tu obéiras au commandement de l'Éternel ton Dieu, que je te prescris aujourd'hui, lorsque tu les observeras et les mettras en pratique. Amen. Amen. Jag läser här på svenska. Herren skall öppna sitt rika himmelska förråd för dig, så att ditt land får regn i rätt tid. Och han skall välsigna dig i allt du gör. Amen. Så att du kan låna ut till andra folk, men aldrig själv behöver låna. Amen. Herren skall göra dig till huvud, inte svans. De skall komma överläge, inte underläge. När de lider Herres, din Guds bud som jag idag ger dig och följer dem trogen. Amen. Amen. Vi kan läsa också 11, kapitel 11. Tokotanga pe sikoyo, tokiti sikoyo na chapitre, toke tomati, toke na chapitre 11. 11, 13 till 14. Toke na chapitre 13. Toke na chapitre Deutéronome chapitre 13 à partir du 11e jusqu'au 14. 13 till 14. À partir de 13 à 14. 13 à 14. La Bible et le Bible en français. Des gens pervers sont sortis du milieu de toi et ont séduit les habitants de leur ville. Les Deutéronome. Yeah. Les 11. Yes. Ah, Elle va. Ah, exact. Elle va. Deutéronome 11. Ouais. 13 à 14. Excusez-moi. Deutéronome 11. 13 à 14. La Bible nous dit: si vous obéissez à mes commandements que je vous prescris aujourd'hui, si vous aimez l'Éternel votre Dieu et si vous le servez de tout votre cœur et de toute votre âme, je donnerai à votre pays la pluie en son temps, la pluie de la première et de l'arrière-saison, et tu recueilleras ton blé, ton mou et ton huile. Amen. Amen. Om een lieder mina bud, som jag idag ger så att ni älskar Herren, Gud, och känna honom av hela ert hjärta och med hela er själ. Då skall jag ge ert land regn i rätt tid, både i höstregn och vårregn. Och du skall få skörda din säd, ditt vin och din olja. Amen. Amen. Ska vi klappa till Herren? Amen. Tack för din tålamod. Merci pour la patience d'ailleurs. De här två verserna liknar varandra. Les deux versions touti kotanga et kokane. Och det är så viktigt för oss. Ezali important pour la mission. Som vi har sagt att vi befinner oss redan i 2025. Lolenge tosili koyeba ke tozali déjà na 2025. Och vi börjar redan och lämna det. Halleluja. Et puis tobali déjà kotika yango. För att idag det andra söndagen. Parce que lelo c'est déjà le deuxième dimanche. Så vi backar inte. Tozo ozonga simate. Utan vi går framåt. Ne tozo kendeka liboso. Och jag vill att när vi börjar och gå fram, yango nalingi tango tozo kende liboso, att saker ska börja och hända med oss. Yango nalingi makambo bana pe kokoma, makambo bana kosala. För att vi har ett tema vi har kommit in med. Eza na thème moko biso tozwaki mpona kokota na kati ya 2025. Som alla av oss vet. Oyo biso nyonso tutoyebi. Att vi talar om kungens vägen. Tolobelaki sur la route royale. Och det är den vägen vi följer idag. Yango nzela wana tozokolanda lelo. Och den vägen måste hända stora saker. Na nzela wana makambo minene esengeli esalema. Om vi kommer vad vi har läst i 5:e Moseboken. Eloko totangi na livre ya Deutéronome. Det är löfte från Gud.
à partir de Dieu. Lève-tes, promesse. Some good yet lost. Hallelujah. Amen. Some of you had sagt that det finns saker vi måste följa för att vi ska uppleva Guds välsignelse. Den person som vill uppleva Guds välsignelse måste följa vad Gud säger. Oftast det händer inte. Souvent et ça les marabouts. Varför? För att vi inte följer vad Gud vill att vi ska göra. Vi ska göra vad Gud vill göra. Det är Guds vilja som är bättre i våra, det bästa man kan. La volonté de Dieu des malamu pona bongo inabiso. För att du och jag ska få regn i rätt tid. Vi måste följa Guds budskap. Alléluia. Amen. Vi måste följa vad Gud vill. Därför han upprepar. Om du lider, om du lider, så går det att respektera, si obéir. Alléluia. Amen. Vad jag skrivit i det idag. Du ska öppna himlen för dig. Halleluja. Amen. Så om du vill att himlen ska bli öppen för dig, då måste du följa vad Gud säger. Jag vill inte att vi väntar länge. Vi behöver inte vänta att vi kommer till juni månad. Utan redan nu januari månad saker ska hända. För att den som lider på Guds ord, Gud är med honom hela tiden. Men det finns problem som kommer mellan. Det är olidnande. Det är olidnande. Désobéissance. Amen. Amen. Och det är synd. Då syndar man mot Gud. Då blir Guds arm kort. Och Bibeln talar till oss att Guds hand, den är inte för kort för att befria, för att välsigna. Jag har lärt jättebra idag att det finns mycket Gud kan ge oss. Det finns diamanter där under. Det räcker bara att du har bara ett sten så här. Det har du pengar hela ditt liv. Hela ditt liv bara ett sten. Som kanske kan kosta miljarder dollar. Och Gud saknar för att ge oss. Halleluja. Om du vill äta lax varje dag. Halleluja. Det är lyxigt. Det kostar jättemycket. Men hur många laxar finns där i havet? Halleluja. Amen. Hur många fina fåglar som israeliterna åt? De hade inte så eller arbetat utan hela 40 år. De fick mat. Det finns en tid för att det så och en tid för att det hörda. Men de hade inget land. Hur skulle de så? Och vänta kanske att säsongen efter säsong för att de ska börja hörda. Det var omöjligt för dem. För de hade en väg att följa. Förstår ni vad jag säger? Est-ce que vous comprenez comme dans son nom? Est-ce que ça n'a mon quoi Zolanda? Mais de åt i 40 dagar. Mais baliaki pendant 40 ans. De saknade ingenting. Bazanga quel côté? I öknen. Nakacha désert. En flod. Maye yaki. Stenarna ger goda vatten. Nantela na libanga maye bana kopima. Gud är mirakel. Zambaza miracle.
Voor villig ook. Het is voor vieta. Den vägen vi vandrar. Det finns mycket svårigheter också. Därför vi behöver ljuset. Om vi vandrar i mörkret, vi kan inte ta vad Gud har lagt framför oss. Vi kan inte se det. Halleluja. Amen. Därför den här vägen, du och jag följer, vi behöver ljuset. Jag har inte gett ett tema idag. Jag kan säga Jesus är mitt ljus och min Jésus est la lumière sur ma vie. Alléluia. Amen. För att det kan ha blivit välsignat. Men om du vandrar i mörkret, du kan inte se vad du har, vad Gud har lagt framför dig. För det är för mörkret. Halleluja. Det är för mörkret. Halleluja. Du kan inte se. När man vandrar i mörkret, man kan inte se vad Gud har lagt för honom i hans liv. Ibland vi glömmer att Gud har lovat att han har gjort goda planer i våra liv. Inte lidande. Så många av Guds barn idag lider. Nej, det är inte Guds tanke. Gud har goda åsikter för dig och mig. Han har lovat det. Och det måste uppfyllas i våra liv. Ibland vi inte ser det. På grund av mörkret. Därför du och jag, vi behöver ljuset. Och Jesus säger, halleluja. Jag vill inte bara tala, vi läser det. Jag har redan gett en vers. Johannes evangeliet kapitel 8 vers 12. Men vi läste inte det, men jag har redan sagt det innan vi läste 5:e Moseboken. Avant que totanga livre ya Deutéronome nasina pesa kibino yango ezala de voyage. Vi slår upp det. Jag vill alla slå upp det. Och där du sitter, du kan läsa tillsammans med mig. Jean chapitre 8, Jean chapitre 8, verset 12. Chapitre 8, verset 12. Jean chapitre 12, verset 8. Sedan talar 8, 12. Jean 8, 12. Amen. Amen. Sedan talade Jesus till dem och sade: Jésus leur parla de nouveau et dit: Jag är världens ljus. Je suis la lumière du monde. Den som följer mig, celui qui me suit, skall inte vandra i mörkret, ne marchera pas dans les ténèbres, utan har livet ljus. Mais il aura la lumière de la vie. Alléluia. Amen. Det här versen, det är viktigt för oss alla. Verset Oezali très important pour la vie. För år 2025. Pour la 2025. Om du vill att det ska lyckas, så qu'on réussir, då måste du ha ljuset. Et Seigneur nous allons na och ljuset är det viktigaste, kan vi säga. La lumière est la plus importante pour qu'on från början. Gud sa det. Att ljuset ska bli. Då kom ljuset. Och Gud sa: ljuset är bra. Alléluia. Amen. La lumière est bonne. Alléluia. Oui, la lingala pole. Amen. Ljuset är bra, säger Herren. Så det betyder att om det inte finns ljuset i våra liv, ingenting ska gå väl. Halleluja. Amen. Gud såg att ljuset var bra. Och Gud skapade solen
nzambe akelaki Voor dat de zoelen is carrière onderdogen. moi eyebana korégner pendant la journée. Ogiri skapa de måne. Nzambe ayebaki kocréer. Voor dat de måne ska regera under natten. Lune eyebana korégner pendant la nuit. Alléluia. Amen. Och de Gud vill att ljuset ska vara hela tiden. Yango nzambe alingaki mpo ezala ngonga nyonso. Därför även Bibeln talar till oss. Yango Bible ezoyebisa biso. Att det där i himlen, kuna na lola. det finns ingen natten. Eza na butu te. Och om du vill uppleva fina saker Gud har lovat. Soko olingi kovivre les bonnes choses nzambe aprometaki. Och du ska kunna se dem. Och du ska fånga dem. Och du ska ha nytta av dem. Då måste du ha Jesus. Som är ljuset. Alltså är jag ljuset. Den som följer efter mig ska inte vandra i mörker. Jag brukar ta exempel av Bartimaeus. Han var blind. Azalaki aveugle. Han var blind och kunde inte göra någonting. Azalaki aveugle akokai pe kosala eloko moko te. Halleluja. Amen. Men när han hörde att det är Jesus som gick förbi. Han ropade. Agangaki. Halleluja. Amen. Liksom att han kunde inte se, men han hörde bara gjorde inte folk bara massor skriker, jublar, allt möjligt. Då frågade han, vad är det som händer? Vad som pågår nu? Halleluja. Amen. Då sa det Jesus. Det är han som går förbi här. Liksom han hade hört att den där mannen kan befria, kan bota, kan öppna mina ögon. Idag, det är min dag. Så jag hoppas att någon här, att den här söndag är din söndag. Att Gud öppnar dina sinnen. Halleluja, och se. Halleluja. Amen. David alobaki. Davids son. Ropade Bartimaeus. Bartimaeus belelaki, fils de David. Förbarma dig. Aie pitié de moi. Halleluja. Amen. Säg till Jesus idag, Herre, kom ihåg mig under den 2025. Mtu moko katikati na biso aloba, Snälla Jesus. Pardon penza. 2024 var så hårt parce que 2024 ezalaki pasi mingi mpona ngai. Det spelar ingen roll. Peu importe. Vad har du upplevt under 2024? Peu importe oyo vivaki na 2024. Men nu vi vandrar i Kungsvägen. Mais sikoyo tokoti déjà na route royale. Halleluja. Amen. Davids son. Fils de David, aie pitié de moi. Snälla Jesus. S'il te plaît, Seigneur Jésus. Salelo komoko lelo. Han ropade högt. Agangaki makasi. Inte bara en gång. Ezali kaka mokolo moko te. Kaka mokolo mibale te. Men han ropade högt. Agangaki makasi. Et puis Yesu atelemaki. Vad är det du vill att jag ska göra? Alobi olingi nini nasalela yo? Vad är det du vill att Jesus ska göra under 2025? Yo olingi nini nzambe asalela na 2025 oyo? Halleluja. Amen. Idag när vi följde våra bönledare idag. Lelo ntango tolandaki ya na biso lelo. Våra syster sa att säg till Gud vad är det du vill att han ska göra under 2025. Tolobaki olingi nini nzambe asalela yo durant année 2025. Hörde vi bönledning. Då kan jag hålla moderation. Amen. Det var så senga biso. Senga nzambe olingi. Asala nina ni oyo. Vad är det du vill att Gud ska göra under 2025? Lelo koni olingi nzambe asalela yo durant année 2025. För att den vägen vi följer. Potenzela oyo tozokolanda. Det finns svårigheter också. Eza pe na ba difficulté bien aimé. För att på vägen. Potenanzela. En väg finns alltid en början. Parce que nanzela pe ezali de bandeli. Och när vi fortsätter. Tango tozokokende. Det kan komma någonstans. Det finns vägen som kanske är krokig. Eller det finns bergen. Ekoki kozala na bangomba. Dalen. Ekoki kozala na bavale. Halleluja. Amen. Någonstans kan man se,
Vägvis ninga ere mane reparera vägen. Et pour comment est-ce que nous kenzele sengeli ba réparer yango na ba bongisa. Och Gud säger idag. Men Nzambe alobi na biso. När de kommer på denna punkten. Quand on komi nesika wana. De kommer få regn i rätt tid. Okozwa mbula na ntango na yango. När svårigheter. Na kati na difficulté. De kommer hjälp. De kommer få hjälp i rätt tid. Okozwa pe lisungi na ngonga na yango. Halleluja. Amen. Nu vi vandrar. Tangu tozotambola. På mars månad. Na mois ya mars. Kommer sjukdomen. Tangu malade koya. Då Herre kommer med helandet. Nzambe akoya pe na guérison. Eba nzela mosusu eme ozotambola te bapotopoto eliki mwa yo likisa. Amen. Il faut tracter i babela. Alléluia. Men Herre Jesus kommer och presenterar sig framför. Amen. Yesu akoya. I rätt tid. Na ngonga na yango. Förra säsongen du har missat. Saison boy ucholeka yo. Den säsongen lova han. Mais en saison oyo ya promettre que båda två. Och så arrière saison. Okozwa double, okozwa oyo perdaki. Det Gud så ord. Pe ya saison oyo. Ezali lo bana Nzambe. O perdaki saison passée, mais saison oyo okozwa oyo perdaki et puis oyo eza préparé na saison oyo. Amen. Alléluia. Men dina ögon är fortfarande blinda. Mais soki ozali kaka aveugle. De kan ramla. Okoki kokweya na kati ya libulu. Alléluia. Amen. De kan ramla i en grop. Okoki kokweya na kati ya libulu. De kan bli fången också. I djävulfången. Okoki pe kozala prisonnier na piège ya Satan. Du inte ser. Soko ozomona te. Men den som ser. Mais oyo azomona. Har ljuset med sig. Oyo aza na pole na Kan ye. se det här är en grop. Akoki komona te libulu ezali. Halleluja. Amen. Det här är en fälla. Awa eza esika moko eza piège. Halleluja. Amen. När jag växte upp. Ntango nga nazali kokola. Och där jag växte. Esika nga nakolelaki. Och inte bara där. Kaka Utan många ställen. Mais na bisika pe bele. Har problem med el. Eza na problème ya électricité. Halleluja. Amen. Och när bilar kör. Et tant que bamituka ezali kokende. Om man ska köra kanske 600 kilometer. Tant par exemple mutu aifanya tambola 600 km ou bien 200 km. Natten faller. Tant butu ezokoya. Och om bilen har ingen ljus. Et soki mutuka wana ezali na mwinda te. Då stannar man. Il faut telema wana. Man ska natta det. Il faut elala wana butu mobimba. Man ska veta tills att man ser ljuset. Esengeli ke mutu wana azali kokuba mutuka wana azela titongo pota mpole koya. Halleluja. Amen. Jag har sett många bilar natta på grund av de har inte bra ljus för att fortsätta vägen. Namonaki mituka ebele bakokaki esengelaki batelema mpo bazalaki na mwinda te mpona kokontinue na butu. Även båtar. Annars mannen kommer och hamnar i en olycka. Sinon te soko continue na kati ya mulili oza na mwinda te okoki kozala victime ya accident. Och det har hänt många. Et puis esalemaki pe Många har förlorat deras liv. mingi mpe baperda bavi na På grund bango av dessa misstag. mpona erreur oyo basalaki wana. Så det ska inte vara för dig och för mig. Esengeli te erreur wana ezala na bomoi no mpe na Vi ska ha bomoi. ljuset dag och natt. Esengeli tozala na pole butu mpe moi. Han som vandrade med israeliterna. Oyo atambolaki na peuple ya Israel. Som även under dagen. Durant la journée. Han ledde dem. Abandai koconduire Under natten. na butu. Han ledde dem. Abandai mpe ka Så han är koconduire. världens ljus. Ye azali la Var och en lumière. av oss behöver. Oyo yo nanga toza na besoin nango. Halleluja. Amen. Och min fråga är. Question nanga ezali, motuna nanga ezali. Om det finns mörkret. Soki mulili ezali. Hur ska de se saker som omkring dig? Eloko ndenge nini okomona biloko eza autour na yo. Förklara till mig. Yo moko pesanga réponse. Vi måste tända, vi behöver ljuset. Toza na besoin ya pole. Halleluja. Amen. Kan vi släcka det ett tag? Est-ce que tokoki na kokoma mwinda wana? Halleluja. Ser du mig? Est-ce que bozomona nga? Kan du tända nu? Pelisa lisusu. Eller hur det är vackert? Ozomona te ke siku ekomi kitoko. Det är på samma sätt. C'est la même chose. Våra framtid. Le futur na biso. Om det inte finns ljuset, Soki pole ezali te, vi kommer gråta varje dag. tokobandolela mikolo nyonso. Men medan Gud Mais avec Dieu, har goda planer för oss. Nzambe
He mainly just leave. Det finns mörkret. När vi inte lyssnar på Guds ord, då vandrar vi i mörkret. Ingenting kan hända. Många tror att jag behöver inte lyda Guds ord. Jag behöver inte lyssna på Gud. Jag har allt. Vem är det som har inte sett Los Angeles idag? Los Angeles, LA. Elle a vu Los Angeles. Vem inte har sett det på TV? Vem inte har sett? Nana mona qui vit à Los Angeles télé na TV. Halleluja. Amen. Vem inte har sett kanske Paris Hilton, kanske gråter? Nana mona qui Paris Hilton tazolela. Vem inte sett Villa Brane i en sekund? Alla har förlorat allting. Villa eziki et puis à perdre nyonso. Wow. Ibland man vandrar, men man tror att man lever. Man är redan död för länge sedan. Utan Jesus vi har inget liv. Sans Jésus, tu as invité. Allt man har förlorat, allt man har samlat hela sitt liv. Man tror att ni har bilar, har hus, har pengar. Jag lovar dig. De som har Gud, Gud har redan förmedlat dem. Flytta härifrån. Sälj ditt hus. Sälj dina bilar. Ta din familj med dig. Flytta till en annan stad. Gud kommer tala till sina. Halleluja. Amen. Men låt mig säga till dig. Idag är Gud förmedlar mer med djuren och eller människor. Gud kan komma någonstans och säga till djuren. Halleluja. Amen. För att människor har blivit olinda. Parce que Halleluja. Amen. Vad som händer i Mayotte där också. Där är en ö i Mayotte. Flaska ö. Där mellan Madagaskar. Där är Afrika någonstans. Okej, man ser en hel stad i en kort tid försvinner. Men ibland man ser inga djur. Mais des fois, on a disparition à vie les salemi, mais on a niamata mon côté. Mais non, mais hita bara kropa. Mais var är djuren? Zamba kumusa na banyo. Zamba kumusa ne kuna banyo. Pesa communiquer na banyo. Parce que zamba olu ba mingi na bantu ba oyo kan. Zamba zo bela bino bozo yo kan. Zo bela biso. Alléluia. Amen. Jag ska stanna här snart. Na kosuka kaka. Jag vill öppna dina sinnen. Na lingina fungula miso na yo. Pour 2025. Till hör dig och mig. Yope oyo kanzambe yo nangai. Halleluja. Amen. Därför vi behöver Jesus med oss hela vägen. Ya moto zana besoin na Yesu na nzela omobimba. Halleluja. Amen. Jag pratade med några. Jag brukar ringa. Så j'ai souvent l'habitude de jag kommer ringa dig ändå. Halleluja. Amen. Jag ringde någon av oss. Så ska ni komma till kyrkan imorgon? Est-ce que l'autre peut aller à l'église? Ja, jag tror inte för det är mycket kallt. Réponse des ala qui en intimité parce que m'a dit les hommes cassés. Det är mycket kallt för barn, det är halkigt. Et puis ils allaient glisser les sous. Det är bättre att veta att det dämpar lite med snö. En tout cas, il faut na zelana nous neige et qui t'a moi Min fråga var. Question ngezala ki. Hur går det till jobbet? Okej, där är ni na msala. Du lämnar dina barn till dagis. Neni notika bana na dagis. Den personen skulle jobba idag. Mutwane segeda sala leo. Men till jobbet. Et pour na msala? Personen halkar inte. Mutakli sakate. Men till Gud. Mais pour na rokene pas nzambe. Azobanga pour aglisser. Halleluja. Amen. Klockan 8 blir jag barnen på dagis. À 8h, dagis est bandi. Alla barn är där redan. Halv 8. Bana déjà 7h30 déjà bazali. Gudstjänsten blir 11. Mais culte na bise bana 11h.
Alléluia. Quand tu fais gloire. Est-ce que vous pouvez faire une explication? Alléluia. Dis les bêtes, c'est neuf une cinte. Mais dis que il est fils neuf. Mais pour l'église, neige. Atilam na bonne ti dog is a problem. Pour Ati your business, definitely is neuf. Pour business, neige. Comment il hair is good chest. Pour na culte ya Nzambe, problème. Il y a un problème. Alléluia. Ok, nere de comere e de suvisiere plot saviet der Los Angeles. True that the good come bevora dinarik duma. Yo kan Nzambe akoproteger na maladie. True that. Est-ce que yo dit bien moi? Vi har en rättfärdig Gud. Alléluia. Amen. Nous avons un Dieu qui honore ce qu'il honore. Amen. Alléluia. Amen. Comme le Bible est là, l'église dans l'église, mais Moussala m'a dit les ratés, les motos. Alléluia. Si vous avez un problème, vous avez un malade de couillard. Après, vous avez un malade de couillard. On dit parce que vous avez un nyoko à Baka. Vous avez un Baka, vous avez un Bika, vous avez un Tambola. On a dit là, kids old. Obéis à la parole de Dieu. Amen. Et tu seras béni. Amen. De génération à génération. Amen. Tes enfants seront bénis. Amen. Ta postérité ne mentira jamais. Amen. Alléluia, tu ne manqueras rien. Amen. Rien cette année 2025. Tu ne manqueras de rien. Amen. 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 Satan a cause à dissoudre. Non, il t'a Satan escale. Alléluia. Amen. Dina Vener, ok, tu veux me victimer. Entre toi et tes amis, qui est le plus important? Dina Penga, ok, tu veux me victimer. Mongo na yo penanzambe, unanya za plus important. Qui décide? Zambalobi. Dom herve gena. Ma verso to ti kotanga. Gambira deska stana. Na lingetika na mitu na biso. O mo ska bli vers signal. Po yo lingi opambolama. You must hold lead it for kids. Esengeli oyeba kotosa liloba na Nzambe. Hale ser hale come up na himlen. Alobi akoya kofungola lola. Hallelujah. Amen. Vi behöver Jesus för att se alla sådana saker. Esengeli Yesu na bomo ina biso potomona makambo. För att det är gömda saker. Ezana makambo susu ebombami. För att vi ska kunna se det. Potomona yango. Vi måste use it. Esengeli pole. Så kom ihåg. Rappelez-vous. Detta året. Ane oyo. Vi måste göra stora saker. Esengeli osala makambo minene. Du är inte kallad för att det ska gråta varje. Obenga mitekolelaka mikolo nyonso. Halleluja. Amen. Allt vi behöver. Oyo nyonso oza na posa nango. Gud har. Nzambe aza nango. Behöver du äktenskap? Est-ce que oza na besoin mutu pembeni na yo mobali bien mariage? Behöver Gud. Oza na posa na Behöver du pengar? Oza na posa na Du behöver Gud. Oza na posa na Behöver du god hälsa? Oza na besoin santé kitoko. Behöver Gud. C'est que oza na besoin Behöver du santé. barn? Oza na posa na bana. Du behöver Gud. C'est que oza na besoin santé. Halleluja. Amen. Men när jag mediterar det ordet. Tangu nazo kotanga liloba oyo. Jag sa, åh min Gud. Nalobi Nzambe na ngai. Hanna. Behöver du bara en sång? Anne azalaki kaka na besoin mwana moko. För att hon ska lämna honom i kyrkan. Et puis alobaki mwana wana azalaki na posa ne pas pesa yo une église. Apesa ye mpo Nzambe asalela Nzambe. Halleluja. Amen. Det är många som behöver barn idag. Et combien de personnes baza na posa na bana lelo? Och Gud kan ha välsignat dig. Et puis combien Nzambe akoki kopambola yo? Men efter renons, du glömmer allting. Nzambe soki apambola apres wana kosani na yo nyonso. Jag har inte plats idag. Naza na place För te. Gud. Naza sur na place mpo na Nzambe. Jag ska lämna min dotter på gymnastik. ifana kinotika mwana nga akinosa gymnastique akende na entraînement lelo Imorgon är skola. lobi eza classe. Hon har inte sovit tidigt idag. alalaki vraiment atente lelo Den är sova. totika ye nano alala. Jag kommer nästa gång. La prochaine fois nde nakoya na église. Gud säger, Nzambe alobi du har 6 dagar. oza na 6 jours Ni ska göra vad du vill. sala oyo
Mais 7e jour, ezali ya ngai. Gana zwa ki soit na yo. Journée wana ezali sanctifié. Ezali mokolo wana te sengeli yo pesanga lokumu. Deus queria ser até circa full pack at várias zonas. Et Seigneur qui l'église ezala remplie tous les dimanches. Alléluia. Amen. Et c'est la parole de Dieu en qualité. Alléluia. Amen. Como de behavior versing nesse mesmo mostra fila. Só que lingi mapamboli e sengeli otosa lidobanae. Eu sakite. Ngana ebisio. Accident vegen vivandra. Zela oyo ngana yo tozo koleka. Defens voor hier de losse. Ezali pe na ba difficulté liboso na biso. Voor hela kide no sukani. Mais tozali toujours na mutu a sengeli akoki kosunga biso. Iska home os hela ligodra. Yende sengeli tozala na ye durant toute l'année 2025. Esika potopote kozala. Amen. Kotini. Amen. Soki ba ngombe leki makasi. Amen. Ya simbio toki. Amen. Alléluia. Soki ba vale leki. Oyo. Olendo bingana sa. Amen. Nalemate. Amen. Nasundola. Amen. Amen. Le 31 décembre 2025. Alléluia. Est-ce que tu comptes les mots? Tu vas vous l'ensemble. Alléluia. Tout en allant sous son livre, il y a Deutéronome. Tozongi na livre ya Deutéronome. Elle va et Shugewata. Elle va. Donc, autant qu'elle est sous son livre, il y a Deutéronome 28. À partir du 12e au 13e. Herren ska öppna sitt rika himmelska förråd för dig. Så att ditt land får regn i rätt tid. L'Éternel t'ouvrira son bon trésor les ciels pour envoyer à ton pays la pluie en son temps. Och han ska välsigna dig i allt det du gör. Et pour bénir tout le travail de tes mains. Så att du ska låna ut. Du kan låna ut. Tu prêteras à beaucoup. Till andra folk. Tu prêteras à beaucoup de nations. Men aldrig själv behöver låna. Et tu n'emprunteras point. Halleluja. Herren ska göra dig till huvud. L'Éternel fera de toi la tête Och inte svansen. et non la queue. De ska komma över läggen. Tu seras toujours en haut Och inte under lägg. et tu ne seras jamais en bas. När du lyder Herrens Gud. Lorsque tu obéiras au commandement de l'Éternel. Som jag idag ger dig. Les commandements de ton Dieu que je te prescris aujourd'hui. De troget. Lorsque tu les observeras et les mettras en pratique. Jag vill att du vill be. Att Gud hjälp mig. Fyll mig med vishet. Vilken sagesse. Vishet. Vi behöver vishet. För att vi ska vandla rätt. För att vi får känna mycket bättre än idag. Vi får känna bättre än idag. Amen. Vi får känna mycket mer. Amen. Vi får känna mycket mer idag. För att Gud har lovat. Visa mig vägen. Visa mig vägen, Herre. Öppna mina sinnen. Fyll mig, Herre. Med din vishet. För att, Herre, jag ska vandra på dina vägar. Vi ska vara ljuset i mitt liv. Vi ber Jesu namn. Nanzela na yo oyo asengi apesi biso na route royale oyo yo na ngai esengeli totambola Yesu Masiya azala pole na biso po ete toyeba na kobeneficie na mapamboli nyonso oyo ye abombeli biso oyo nyonso abombeli yo abombeli nga toza babeneficiaire nango bongo epesameli yo bondela bien-aimé Yesu azala pole Yesu afungola biso miso ya molimo po ete tomona oyo ye abombeli biso na nzela royale toyeba na kovivre mapamboli na ye oyo tozwaki te na 2024
Toi bana ko bénéficier nango ezala double na 2025 oyo. 2024 et 2025 ma pamboli nango biso toi bana ko bénéficier mo année oyo. Yango tolo ba Seigneur zala pole na ngai. Seigneur yo de tambola na ngai. Esika mabulu ezali yo ne bana ko faire sauter na mabulu wana. Esika difficulté ezali yo ne zala solution na ngai. Esika ngana kokite yo ne koka pona ngai. Esika bitumba ezali yo ne bundela nga bitumba wana. Oyo ngana koki kosala te yo ne sala yango pona ngai. Oyo yo komeli kati koto fungola nga miso kwetene bana komona yango. Yo ne zala nzela. Lokola yo ne koki kokamba nga lolengo kambaki bana Israël. Okambaki bango na butu, okambaki bango pe na mona. 2025 otomona gloire na ye na bomoi na biso. Bien aimé kote ye bana ko aplani ba montagne. Ekuteli Yesu na bomoi na yo. Kote ye bako couvrir mabulu. Eseneli Yesu na bomoi na yo pe na bomoi na ngai. Kote ngana yo tomona mapamboli na ye. Tomona gloire na ye na 2025 oyo. To expérimenter grandeur na ye na 2025 oyo. Tomona monene na ye na 2025 oyo. Tomona oyo ye aprometaki yo aprometaki ngai. Kote ya lobi, je connais les projets que j'ai formés pour vous. Projet de bonheur et non de malheur. Yango esengeli yo na nga totambola. Na Yesu elongo. Ye azala pole na biso. Kote tobino ba merveille na ye na bomoi na biso. Yesu nde azala nzela. Yesu nde akamba biso. Yesu nde adirige yo na ngai. Yesu nde asimba biso na maboko. Na nzela ya kotosa liloba na ye bien-aimé. Na nzela ya kotosa liloba na ye. Na nzela ya kotosa liloba na ye. Kote liloba na ye nde ezali pole. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Amen, Jésus. Yesu se leve. Jésus est vivant. vivant. Topetela ye maboko parce qu'il est vivant. Topetela ye maboko. Yesu azala moko. Ofanda bien-aimé. Jesus tola til våra hjärtan. Yesu alobi na mitema na biso. För att han vill göra stora saker. Alingi kosala makambo ya minene. Om han talar på detta sättet. Ntango Yesu azoloba boye. För det är våra bästa. Eza mpona bolamu na yo mpe na yanga. Alléluia. Amen. Gud vill se dig lycklig. Nzambe alingi komona yo ozali kovivre malamu, ozali na malamu, ozali bien. Därför han skickade Jesus. Yango wana atindaki Yesu. För att alla som ska ta emot honom. Pote oyo nyonso akondima Yesu na bomoi na ye. Alla som ska tro på honom. Oyo nyonso akondima Yesu. Ska ha evigt liv. Akozwa vie éternelle. De ska inte gå förlorade. Bakobungisama te. Och den som följer honom. Oyo azolanda Yesu. Vandra i ljuset. Azali kotambola kino na ndako na Det spelar ingen roll med den natten eller den. Peu importe ezala butu te ezala moi. För det är han själv som vägleder. Parce que ye nazali azali kokamba na nzela. Amen. Amen. Och han offrade sig. Et puis Yesu amipesaki. På grund av det, på grund av mig. Pona yo pe pona ngai. För att vi ska gå fria. Po te biso tozala libre. Amen. Amen. Och det här vi gör just nu. Oyo tozosala sikoyo. Det är Jesus rekommendation. Ezali oyo Yesu arekomandaki yo nanga. Att vi ska göra det ofta. Esengi tosala ngo souvent. Och vi ska komma ihåg. Toyeba konse rappeler. Och han gjorde. Oyo ye asalaki. Han gjorde det på grund av dig, på grund av mig. Asalaki yango pona yo pe pona För att vi ska ngai. inte gråta. Po yo nanga tolela te. Amen. Amen. Det, på grund av det. Pona yo. Och när vi kommer hit, vi tänker på honom, vad han gjorde. Ntango tozoya oyo esengeli tokanisa oyo ye Han asalaki. blev slagen. Babetaki ye. Han blev spikad. Babakaki ye. Allt det på grund av det. Nyonso te mpo na yo na mpe mpona När ngai. mörkret kommer Ntango ténèbre ezali koya i ditt liv. na kati na bomoi na yo. Mörkret kan komma till vem som helst, när som helst. Ténèbre ekoki koya na mutu nyonso mpe na ngonga nyonso. Men vi har
Han som kommer i rätt tid. Mais tozana oya yaka na ngonga o esengeli. Svårigheter kan komma. Difficulté pe koki koya. Det har någon som är bredvid dig. Mais to ezana moko azali pembeni Som na säger yo. idag. Oya azoloba sikoyo. Är med dig. Nazali na yo. Amen. Amen. Frukta ej. Esengeli o bénéficier Vi ska na. gå ur den här stationen. Okoleka na situation wana. För att jag har offrat mig. Parce que nga na sofraki. Halleluja. Amen. Vi läser från Matteus evangeliet. Tokotana na livre ya Matthieu 26. 26. Matthieu chapitre 26. Från vers 26 till vers 30. Matthieu 28, 26 à 30. Asa. Bibeln talar till oss här på svenska. Na suédois bibelobi na biso boye na Medan Matthieu de 28. åt tog Jesus ett bröd och efter att han läste tackbön bröt han det, gav åt sina lärjungar och sade: ta och ät, detta är min kropp. Och han tog en bägare och efter att han tackat Gud gav han dem åt dem och sade: drick av denna alla. Detta är mitt blod, förbundsblodet, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Jag säger er, nu kommer jag inte att dricka av det som visstocket ger förrän den dag då jag dricker det nya vinet med er i min faders rike. När de hade ju sjungit lovsång gick de ut till Olivenberget. Amen. Et là, dans Matthieu 26, Tobadifika dans 26e verset. Pendant qu'il mangeait, Jésus prit du pain et après avoir rendu grâce, il le rompit et le donna aux disciples en disant: prenez et mangez, ceci est mon corps. Il prit ensuite une coupe et après avoir rendu grâce, il la leur donna en disant: buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang de l'alliance qui est répandu pour plusieurs pour la rémission des péchés. Je vous le dis, je ne boirai plus désormais de ce fruit de la vigne jusqu'au jour où j'en boirai de nouveau avec vous dans le royaume de mon Père. Après avoir chanté les cantiques, ils se rendirent à la montagne des Oliviers. Amen. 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 Totez les mains. Halleluja Jesus. Halleluja Fader. Jag prisar ditt namn. Seigneur, je bénis ton nom. Jag tackar dig Herre. Je te remercie, Seigneur. Och han tog brödet. Et puis, azwaki mapa, Han bröt det. abuki yango. Och det är på detta sättet han blev spikad. De Och cette façon-là, hans kropp blev förstörd. de cette façon-là, notre Seigneur a été frappé, son corps a été détruit. Och i Jesaja 53 Dans le livre ya Isaïe 53, säger Bibeln till oss, vers 25. Att genom sina sår är vi hela. à travers ses blessures, nous sommes guéris. Kanske du är sjuk här. Mam susoza ya kobela awa, Men idag, mais lelo, Gud botar dig. Nzambe azopesa yo guérison. För att han skickade Jesus för dig. Parce que atindaki Yesu mpo na yo. Och Jesus förbordade allt. Yesu aguérisaki nyonso. Halleluja. Amen. Herre, jag lyfter till dig det brödet. Seigneur, je lève ce pain vers Som toi. symboliserar nu din kropp. Oyo ezokosymbolize nzoto na yo. Herre, välsigna dig. Seigneur, bénis ce pain. Att idag vi äter din kropp. Pote lelo nde tolia nzoto na Genom yo. dina sår ska vi bli botade. Et à travers tes meurtrissures, tozwa guérison. Välsigna att dina barn ska bli botade idag. Bénis Seigneur afin que tes enfants soient guéris I aujourd'hui. Jesu namn. Au nom de Ingen Jésus. ska återvända som han kom. Moko te akozonga lolenga elaki. För att det arbetet du gjorde. Parce que c'est le travail que toi tu as fait Och du accomplir. gjorde inte förgäves. Tu ne l'as pas fait pour rien. I Jesu namn. Au nom de Jésus. Du som är Gud.
Yo zali nzambe. Son trône. Amen. Alléluia. Amen, Jésus. Ici t'es pour trône. Toi qui es assis sur le trône. On décide aussi juste. Ozomona biso na ngonga oyo. Moro ends ma comment. Moko na moko aye na mokolo alelo. The air verbundet blood. Ton sang, Seigneur mon Dieu, mon roi qui est pur. Alléluia. Amen. Le sang de l'alliance. Le sang de l'alliance. Blood. Le sang de l'alliance. Idag dina barn som vi är här. Lelo biso bana no tozali Vi vill awa. förnya det förbundet. Toningi ko renouveler cette alliance. Jag lyfter till dig nu, det vinet. Yango na tomboli lelo vin oyo. Halleluja. Det ska inte bli någonting annat än ditt blod. Ekozala eloko moko mosusu te kaka makila na yo. Och du har sagt till oss, Po toyebisaki biso. gör det ofta. Bomelaka yango souvent. Därför gör det idag, Fader. Yango lelo tozosala För att de ska komma ihåg po te yo oyeba det stort kosouvenir. arbetet. Musala Det stort munene. arbetet du gjorde det på Golgota korset. Musala munene oyo osalaki na kwa ya Golgotha. Välsigna Herre Jesus denna bägare. Bénis Seigneur mon Dieu mon roi ce vin. Alla som kommer dricka Ba oyo nyonso bakomela ska bli helade. bazala guéri I Jesu namn. na kombo na Ska gå Yesu. fria i hela året. Bazala libre toute l'année I Jesu namn. au nom de Och Jésus det är ditt blod. par ton sang. Tout le monde est bienvenu. Det här är det heliga blod. Heliga blod, Jesus blod. Det Ça är c'est helt le blod. sang sanctifié, le sang de Jésus. Och det är heliga bordet. C'est une table Bordet är sainte. välsignat. Et cette table est bénie. Kom med tro. Viens avec la kondima. Kom äta och dricka. Herren. Yaka kolia pe komela nzoto na Yesu. Follow my